Hej på er. Dags för en ny vlogg. Vi är inne i Sunne nu som är alltså det är det största samhället närmast oss. Vi bor 1,5 mil ungefär ifrån Sunne. Och det är här vi är när vi handlar, ska till apoteket, barnmorska. Ja, det är väl det som finns här. Så att vi är främst här inne nu för att jag ska till barnmorskan och sätta in en spiral. Så att nu ska jag trycka in med 2 stycken Panodil här. Det tipsar de mig om. Jag tror att du skulle ta 2 Panodil och en Alvedon eller någonting, men jag hade ingen Alvedon. Jag hatar att svälja tabletter. Först tar jag vatten i munnen, så trycker jag in tabletten och så sväljer jag ner allting. Så att den liksom ligger och flyter där inne i munnen. Så att ja, som sagt, vi ska till barnmorskan och sätta in den här. Jag vet inte varför de har en så gigantisk kartong för den här lilla grejen. Här är den i naturlig storlek. Så här stor är den som man ska sätta in. Okej. Vilket verktyg. Så här ser den ut, vad läskig. Och sen är det bara den där lilla snutten som ska sitta kvar. Den här som ska sitta kvar i mig. Det här är då alltså ett preventivmedel så att det inte ska bli några barn på ett tag. Och den här, jag köpte faktiskt den här förra året. 2017, 10-26 hämtade jag ut den här. Men det blev ingen användning av det. Men som tur var så har den inte gått ut så jag kan använda den fortfarande. Jag tänkte att jag idag också ska passa på att springa in på Lindex och köpa lite mer bodys eller t-shirtar till Selma. För det är alltid det som saknas när hon ska kläs på. Plus typ galonbyxor eller täckbyxor eller någonting. Jag har dragit ut på det jättelänge med att köpa det för att jag tänkte att så länge jag väntar, desto längre kommer hon kunna ha dem. Då kommer hon förmodligen kunna ha dem hela vintern. Men alltså hon växer typ inte nu. Jag tycker att hon står still i växten. Hon kan ha storlek 74. Då sitter det lite tajt. Men hon har typ storlek 80. Och allt jag har köpt nu de senaste månaderna har varit storlek 86. Så jag har gått lite i förväg och tänkt att det är bättre att jag köper stora kläder så kan hon ha dem längre. Men hon har inte ens växt i dem än. Så att jag tänker att jag kan köpa 86 på galon och täckbyxor och sådär. Då kommer hon förmodligen kunna ha dem hela vintern. Hallå där vänner och välkommen till en ny storytime. Precis läst igenom vår sms-konversation. Gud, alltså jag har kollat 3 minuter på Rileys video att förlora en lillebror. Och jag gråter redan. Får du vänta med det här tills jag kommer hem, tror jag. Nu har vi bråttom. Man hade liksom inte så mycket vinterjackor i Selmas storlek. Så att det blev den här. Jag vet att du tycker det är tantigt. Men Selma är väl en liten tant då. Det var den enda som fanns. Jag känner att nu vill jag ha riktiga kläder till Selma som kan vara ute och rulla runt i blöta gräs hur mycket hon vill liksom och smutsa ner sig. Så att det blev den. Men jag ska testa om det ser bra ut. Alltså jag gillar ju inte riktigt. Alltså jag gillar det här mönstret på typ när hon har byxor eller om Svea till exempel har en mössa i sån här färg. Oj, fint. Och sen köpte jag jättebra vantar till Svea. Kolla. Ser du? Riktiga vintervantar. Nej, vänta. Ja, det var Sveas. Och sen köpte jag exakt likadana till Selma. Var större. Mm. Med lite så här plastskydd här fram så att vatten inte kommer igenom lika lätt. Och sen köpte jag typ täckbyxor. Fast de var inte fodrade. Det var mer så här skalbyxor om man säger. Alltså lite vatten. Ja. Och sen 3 vita bodysar. Och nu ska vi vara där om 8 minuter. Lugnt.
i en mugg. Graviditets- och klamydia-test. Så det vi gör nu, när du lägger i stolen, är att jag tittar först och ser att allt ser bra ut. Ja. Jag tar toppen i livmodertrappan för att kolla klamydia. Mm. Sen klämmer jag och känner på din livmoder. Mm. Så det är två fingrar i slidan och så klämmer jag uppe på magen och känner att allt känns okej. Okay. Ja. Och sen börjar vi språngsättningen. Mm. Och då kommer en undersköterska upp hit nerifrån vårdcentralen. Mm. Vi är alltid två när vi sätter spiraler. Okay. Mm. Då undersöker jag dig, försöker du bara klappa den av och så faller du isär med benen. Alltså. Så, nu kommer du känna att du trycker. Mm. Ta ut den här, så ska jag klämma på din linje lite grann. Mm. Nu är det, kommer jag att nypas lite grann då. Okay. På livmodertrappan. Mm. Så. Mm. Hur känns det? Nej, inte så mycket alls. Inte så mycket alls. Nej, så bra. Och så nu kommer jag med din livmoder. Kände du att det har känts som ansvärt lite grann där när jag petar, eller? Nej, jag var pyttelite. Pyttelite. Så nu nyper jag lite grann igen då. Nu är den på plats. Mm. Vad duktig du är. Det finns ingenting. Nu kommer jag hissa ner dig och så vill jag att du ligger kvar. Mm. Sen vill jag bara att du sätter dig när jag har fått det på plats. Här, att bara sitta på kanten nästan och se hur det känns. Mm. Nej men, vilka är det som har det bli så här då? Det är bara vi. Sådär, då är det fritt fram. Det gick jättebra att sätta in den. Jag tyckte faktiskt inte att det kändes så mycket alls. Det var lite... Det kändes pyttelite som mensvärk när de typ så här nöp tag i livmodertappen. Men sen när de stoppade in den där så det kändes ingenting. Verkligen ingenting. Det enda som jag tycker är lite jobbigt, det är att man ska ligga där helt naken framför någon som man kanske inte känner. Hade du tyckt att det var jobbigt? Mm. Hade du? Ja. Och låg där och så här på benen mitt rakt upp i luften så här, så ska de gräva in där. Då brukar jag tänka att det är deras jobb. Alltså de gör ju det här hela tiden. Det är liksom inte så konstigt för dem som det kanske är för oss som är där väldigt sällan. Nu har jag gjort det flera gånger. Jag har ju varit där och tagit massor av cellprov och jag hade ju cellförändringar. Och jag hade ju allvarliga cellförändringar som jag fick operera bort och har legat där under en operation. Och jag har gjort det så himla många gånger nu så jag tycker inte att det är så... Så himla jobbigt längre, men första gången var jag så himla nervös. Jag tyckte det var skitjobbigt första gången, men efteråt så bara piece of cake. Det var ingenting, så det behöver ni inte vara oroliga för. Vart ska vi nu då? Klockan är 22. Ska vi ta och käka lunch innan vi handlar? Ja. Ja, vart då? Det vet inte jag. Vi kollar vart de har godast lunch ja, någonstans. Ja, vi stannar oss på någon parkering här. Där någonstans där Selma också kan äta. Nu är det äntligen dags för Svea att få sitt lås i kärleksnätet. Minns ni att vi var hit och satte hit ett lås innan Selma föddes? När vi hade bestämt att hon skulle heta Selma. Nu tror jag att det sitter kvar i alla fall. Det där är det. Så det är Helene plus. Oskar är typ halvt borta. Så det är Selma där. Och det här låset utanpå har min mamma och pappa satt på. Står det då på det? Här är någon som har skrivit, grattis Helene plus familj. Selma är jättefint namn från Tilda. Jag skriver Svea på det här då. Mm. Bara en chans. Oj. Åh, vad svårt var. Jag laddade jag på handen. H, hjärta. O. Sätter det då, Selma? Hon sätter det i samma lås. I samma lås? Eller? Selma hänger ju på sidan där. Ja. Så. Sådär.
nycklarna ska i sjön. Nej, det ska de inte. Sist så kastade vi ju nycklarna i sjön. Men jag fick ju veta att änder gillar ju att äta glansiga grejer. Så de käkar ju upp nycklar och så kan de inte bajsa ut dem sen. Så dör de av, ja, de kanske drunknar. Det blir så tungt i magen. Den här gången kastar vi inte dem i sjön. Men vi måste göra någonting med dem. Är du på så glatt humör, Selma? Vill du ha dem här? Vi gräver ner dem hemma. Nyckeln som mamma och pappa satte på Selmas lås, det ligger hemma under Selmas björk. Ja, just det. För att Selma fick en björk i födelsedags... Eller hon fick en... När Selma föddes så fick vi en onäsbjörk som vi planterade på gården. Och då... Det var ju samma veva som mamma och pappa satte dit låset. Så då la de den under trädet. När vi planterade det. Ja, vi borde ju också ha ett träd. Ja, vi kanske ska spara nyckeln och lägga det under Sveas träd. Ja. Det gör vi. Tappar de inte nu. Jag började må så himla dåligt nu när vi kom hem. Det känns som att jag har världens blodsockerfall och det känns som att jag ska spy. Jag mår inte illa, men det känns som att, du vet den här känslan man känner innan man ska spy, den har jag typ hela tiden. Och vet inte vad det är, om det är någonting jag ätit. Alltså jag åt äggröra till frukost, sen åt jag pad thai till lunch. Det är det jag har ätit idag. Så jag vet inte om jag blivit typ matförgiftad. Eller om det har någonting med insättningen av spiralen att göra. Ingen aning. Men jag ska ta och öppna lite paket som jag hämtade ut idag. Oskar tog Selma och Svea på en promenad. Han skulle hem till en granne. Alltså här på landet så kallar de grannar för de som bor i samma typ by. Men han ska gå lite längre än så. Jag skulle inte kalla det granne, men det gör de här. Han ska i alla fall gå och hämta en grej. Så han tog med Selma och Svea på en promenad. Här har jag köpt en grej som ni har tipsat om. Det här är en nattlampa med olika naturljud i. Vad dammig den var då. Så här ser den ut. Det här är typ hjärtljud. Alltså Lars, deras paket, de luktar liksom redan innan man öppnar lådan. Vad är det här? Är det lite Halloween-inspirerat? Kolla, det ska nog se ut som ett öga. Söt! Mm. Saken är ju den att vi kan ju inte bada då. För att vi har ju inget vatten. Jag tror inte jag har berättat för er hur det gick med vårt vattenproblem. För att i en tidigare vlogg så tog ju vårt vatten slut. Och det tog slut. Det är för att det är så himla torrt i backen. Vi har varit runt i många brunnar i byn och kollat hur det ligger till för dem. Och de flesta har alltså typ slut. Om inte slut. Oskars farmor som bor bara ovanför vägen vid oss. Hon använder inte ens sin ena brunn. Och den är helt slut. Helt snustorr. Så att det är inte på grund av att vi har slösat. För er som tror det. Till en början så fick vi hämta dunkar hemma hos Oskars föräldrar eller hemma hos Oskars farmor med vatten. Men nu har ett företag varit här och fyllt på våran brunn. Problemet är bara att är det torrt i backen, då rinner det bara ut. Grundvattennivån måste vara hög för att det ska kunna liksom ligga kvar i brunnen. Så att det rinner ut samtidigt som vi använder. Alltså det kommer inget nytt, så att det är självklart att det tar slut och nu är det snart slut igen. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska gräva en ny brunn, alltså en djupare brunn. Så att vi når längre ner i grundvattnet eller vad man ska säga. Eller borra ny brunn och borra djupt. Här ska ni få se någonting för er som har barn som gillar att
sova i babynest. Det här kommer från ett märke som heter Nagel. Jag vet inte om man riktigt uttalar det, men N-A-J-E-L-L. Alltså Svea är ju en sån som älskar att ligga och sova i babynest. Och på kvällarna somnar hon in i vardagsrummet i babynestet. Och sen försöker vi liksom lyfta upp henne i babynestet så här och lägga ner i hennes spjälsäng utan att hon ska vakna till för mycket. Nu har vi skaffat den här istället. Hur smart är inte det här? Det är ju typ som ett babynest. Man kan ju liksom lägga upp med lite filtar här i. Och så är det handtag som man kan bära runt den här på. Och sen är det också en typ sele. Så att man kan sätta fast den här på selen så att man inte behöver hålla i den. Jag kan lägga upp en bild här så ni förstår vad jag menar. Så himla, himla, himla smart. Och sen kan man också öppna upp så här. Så här. Bara öppna upp så att det blir liksom en helt platt dyna. Så kan man ha den under babygym till exempel. Om man har något sånt där som man kan ställa över. Och ha den på golvet. Och sen kan man bara så här dra åt här. Så blir det ett typ babynest igen. Jag köpte den här på ICA idag. Det är ICAs ekologiska jordnötssmör. Crunchy med havssalt. Och den här innehåller faktiskt 99,3% jordnötter. Och 0,7% havssalt. Och det är det som är i. Jag tänkte jag ska baka såna här daddelchokladbollar. Det är supergott verkligen. Till hockeyn vi ska kolla på ikväll. Men gud, kolla. Vilken lös form. Oj. Vad sikt det blev i munnen. Gud. Det var typ som att käka lim. Men det var faktiskt gott. Nu ska jag mixa lite nytt innehåll till såna här påsar. Det är de här påsarna som man kan återanvända. Det är liksom som en öppning så där. Och sen kan man diska dem och så använda flera gånger. Den här mixen är så jäkla dålig alltså. Vi måste verkligen köpa en ny. Och nu får jag inte ens loss den. Jag vet inte om den har hållit på att gå sönder. För att den har typ... Oj. Kolla. Den har typ gått sönder här. Och sen har den typ spruckit där. Se om jag kan få klart den här i alla fall. Gud, nu börjar den låta lite... Okej. Den börjar typ ryka. Så jag kastar ut den här. Skit också. Jag som skulle göra daddelchokladbollar. Då behöver man ju ha en mixer. Och liksom daddla. Mixa daddlarna. Vi samlar ju allt vet jag inte om vi gör, men vi samlar regnvatten i hinkar som rinner ner från stuprören ner i hinkar så vi kan ta in och vattna blommor och ge till djuren och sådär. Det sjuka är att jag smakade på jordnötssmöret och tog en sked av den här purén som jag, fruktpurén som jag gjorde. Och nu mår jag bra. Det måste ju ha varit någon typ av blodsockerfall eller någonting, för att jag mår bra nu. Jag är bara lite trött. Nu... Ska bara diska undan det här. Och hockeyn börjar om 3 minuter. Så att jag tror inte att Oskar är långt borta. Ska koka lite flaskor och passa på att koka lite nappar. För Selma har ju varit sjuk. Så då kan det vara bra att koka bort lite bakterier. Gå hela vägen fram och kastar och
Är det fusk? Ska du ta den? Nu kastar jag 1, 2, 3! Selma! Vad åt du nu? Äter upp skräp. Var det kattmat? Ja. 1, 2, 3! Ja! Selma tog bollen! Selma, klockan är 9. Du ska sova. Okej. Jag skulle nog inte ha gett dig den där påsen full i mixad frukt. Sockerkick eller vad? Är det sockerkick? Okej. Inget mer socker för dig inte. Nu fick jag min mens. På den kudden. Nej. Har du inga trosor eller? Jo, men jag kände det bara. Hur ska jag kunna veta att jag ska liksom få mens på en picknick? Ska man göra? Alltså, vad fan ska jag göra då? Du fick verkligen det. Jag fick ju verkligen det. Ja, men gud. Nej, du såg. Tidi! Vill du krama Svea då? Vill du krama? Selma? Får hon Svea en kram då? Ja, tack så mycket. Oj, lite snett. Hej! Jag ska ta och koppla in den här lampan på Selmas rum redan nu så att vi slipper göra det sen hon har somnat. Jag vet bara inte vart vi ska ha den någonstans. Alltså, jag trodde att man kunde ladda upp lampan. Och att man skulle slippa ha i sladd. Man måste ha i sladd hela tiden. Jag gillar inte det. Jag gillar inte att ha sladdar här inne överhuvudtaget faktiskt. Jag tror jag berättade för er att Selma sover väldigt bra när det är storm ute. När det verkligen blåser, viner i väggarna, träden slår mot väggarna. Så jag tror att det här ljudet är det bästa. Men kolla vad mysigt! Alltså det lyser ju inte upp jättemycket. Vi har ju alltid den här dörren öppen lite grann. För att Selma verkar vara mörkrädd. Alltså alltid när... Vi har försökt att få henne att sova när det är helt kolsvart. Det funkade nog att sova hos oss, men så fort hon har börjat sova i sitt egna rum, oj, någon är inte glad, då börjar hon gråta när det blir för mörkt. Så att lampan i hallen alltid tänd. Kanske funkar jättebra nu med nattlampan. Vi får testa och se helt enkelt. Oh no. Alltså hur bra är inte den här? Det är så jäkla bra om jag får säga det. Klockan är 9:30. Och vi tänkte att vi ska äta lite tacorester. Alltså vi har varit så himla hungriga. Men vi vill kunna sitta liksom i lugn och ro och äta. Och det kan man inte med Selma. Om inte hon äter samtidigt sitter i en egen stol. Så att nu äntligen ska vi äta lite tacorester från igår. Nu börjar jag faktiskt känna av lite grann, alltså spiralen. Eller jag känner inte spiralen, utan jag känner att jag har lite smått pyttelite mensvärk typ. Annars så känns det faktiskt ingenting. Jag har ju opererat bort en bit av min livmodertapp för att jag hade allvarliga cellförändringar som kunde leda till cancer. Och efter den operationen, alltså tänk er att jag knipsade bort en bit. Och jag hade inte ont alls. Alltså jag kan inte ha mycket känsel i min livmodertapp alltså.
De säger att det inte brukar vara så mycket känsel, men att man kan få starka mensvärkssmärtor typ. Inte alls störa om du hör det här ljudet till natten, eller? Det kan jag säga då. Men, då har vi ju inte henne heller. Klockan är redan 11:55. Så nu ska vi gå upp och lägga oss. Och som vanligt så plockar vi med ersättningsmaskinen. Och det är ju för att, alltså när Svea blir hungrig, då går det på typ 2 sekunder. Först då verkar hon inte hungrig, och verkar inte hungrig. Och sen blir hon skithungrig och det går väldigt fort. Och sen gallskriker hon direkt. Och vi är så rädda att Selma ska vakna, så att då tar vi med den här upp. Så att vi har nära till maskinen. Och här har jag flaskorna. Och nu tänkte vi så här. Jag ska bara släcka här, vänta. Nu ska vi testa då att gå upp utan att smyga så där extremt mycket som vi brukar. Och se om den där nattlampan hjälper. Men idag testar vi att gå normalt. Har du med monitorn? Ja. Hon ligger där och skrattar. Känns det som en karusell? Det verkar som att än så länge har det gått bra med Selma. Hon sover fortfarande. Och vi ska sova snart. Jag sitter och kollar på ett Instagramkonto som heter Sweets of My Own. Det är en som gör små, små, alltså jättemini-varianter av lera. Typ tårt, små mini-tårtor och muffinsar av liksom, vad säger man, typ vad, lera. Det ser så himla mysigt ut. Jag har faktiskt köpt, eller det gjorde jag redan när jag bröt benet. Så köpte jag såna här leror, eller beställde hem från Panduro. Och tänkte att jag skulle göra det i en video. När jag ändå hade ett brutet ben och satt hemma i soffan och inte kunde göra någonting. Men det blev aldrig av, och sen har det inte blivit någonting av det heller. Men nu ska jag ta tag i det. Jag tror att det kan vara kul att testa. Och du också? Varför inte? Du hörde inte någonting vad jag sa? Nej. Nej, okej. Okay. Har vi någon dagens fråga, Oskar? Va? Kan inte du ställa en dagens fråga? Vilken är din favoritbok? Min favorit? Jag är ju ingen bokperson. Jag har ju inte läst speciellt många böcker i mitt liv. Nej. Men det är nog, eller jag vet vilken det är redan. Det är Law of Attraction. Skrattar du åt mig? Ja, det var inte det som, va? Som du använde när du skulle locka tillbaka mig. Ja. Det handlar ju alltså om att man på vilket sätt man ska tänka för att dra universum till sig. Det funkar. Vilken är din favoritbok? Oj. Svärdet och spiran, tror jag. Svärdet och spiran. Mm. Okej. Okay. Tack för att ni tittade idag. Vi ses igen snart. Hej då! Hallå, jag sa hej då. Du glömt någonting. Ja, just det. Ha det gött. Hörs. Hej.